Är de kvar? Steve, har de gått? Vad är det här? Det är ju tre nya som står där ute nu. Ja, jag turas väl om de jävlarna. Men vad vill de? Steve? Vad är frågan om? Jag går ut och pratar med dem. Ja, det är bättre att vänta på Jocke och Stefan tills de kommer. Han skulle ha sig på fan. Varför det? Vad har du gjort dem egentligen? Ingenting. Man bara försöker komma ut, ska ju fan med slå ihjäl honom, fattar du? Vänta tills mina polare kommer, du. De kan du glömma för fan. Vad fan har han gjort det? Han är Nasse. Vi vill ta Nasse här i Hammarkullen. Står inte. Han är inte hemma. Det är du som inte är hemma, din jävla blattejävel. Vad är med dig? Jag har käften på dig, din fylla apa. Tyst med dig, Steve. Vänta bara till Jocke och Stefan kommer, din jävla. Håll käften, säger jag! Tyst på dig, Steve. Du hörde vad mamma sa. Gå in och stäng dörren. Vadå? Gå in och stäng dörren! Stäng dörren då, din jävla gorilla. Du är fan inte klok i huvudet. Mamma. Du.